Okej, nu är vi i vecka 29 och veckorna rasar, eller de går i rasande takt. 10 veckor kvar, drygt, och Gillis börjar på dagis nu på onsdag, vilket får mig att känna att nu är det allvar, nu är det på riktigt. Nu är det inte så som jag tänkt att det är oceaner av tid kvar innan vi blir 4, utan det är, ja, antagligen är det inte 10 veckor om jag ska tro lilla frun, och det antar jag att jag får göra. Och den här vecka 29, den har varit ganska speciell. Lilla då frun. Då? Jag tycker det var bra. Ja, förlåt, ditt klipp. Nej, men så här är det, att min lilla fru som också håller i kameran, hon har varit inne i en riktig förvirrad dimma den här veckan. Det spelar inte så stor roll vad jag säger och hur jag säger det, för hon förstår ingenting ändå. Och det är ju så det är nu. Jag vet inte om det är för att det är extra med blod i huvudet eller om det är något annat. Men det är liksom, det tar lång tid och man får vara väldigt tydlig och ha stort tålamod. Men det är också, ja, men det är väl en del av charmen kanske. Det är som ett exempel, det är vi satt och skulle välja en film i boxen, och så sa jag till Bella så, ja, men bläddra upp. Det är alltså uppåt, två steg upp, där är den. Och då säger hon, vad fan är uppåt? Och jag vet inte. Och jag tror väl på 3-4 minuter utan att överdriva. Eller? Men vem? Upp är relativt. Ja, nej. Det är inte riktigt. Man tittar på, sen ser våran kontroll ut. Och så ser man att det är en pil uppåt. Så att det, jag vet inte hur mycket det går att tolka. Men det är mycket sådana situationer just nu. Jag ber Bella, så kan du ta ut vattnet? Och då kan du... Du tar ut vattnet? Det är ju en jätteluddig fråga. Från vad? Okej. Okay. Ja, men det kanske är så. Antingen är det jag som förväntar mig mycket. Eller så är det så att det är lite mycket blod i huvudet. Andra positiva saker, det är att den här veckan har Bella, hon är inte trött alls. Inte på morgonen, inte på natten, ingenting. Ja, det är sant. Många veckor tidigare i den här graviditeten har ju varit när Gillis vaknar mitt i natten och behöver välling för att somna om. Så gör vi i alla fall, och så kan man tycka vad man vill om det. Men då är det som att jag skär i Bella med en rostig kniv om jag ber henne att, kan du göra välling? För han, ja. Men den här veckan så har hon studsat upp och sagt, nej, jag gör det, jag ska ändå gå nu och kissa. Så att jag antar att det är de här andningshormonerna, va? Amning, inte andning. Vad är det för hormoner egentligen? Oxytocin? Nej, kanske. Ja, man har glömt bort det. Och hur mår jag då vid sidan om allt det här som är på riktigt? Det är ju någonstans mina känslor och vad jag tycker och tänker just nu, det är någonstans inte det som är centralt. Men det är ändå rätt skönt att jag har ett forum att prata om det här i alla fall. Det tror jag inte det är så många pappor som har. Men jag mår jättebra. Nu börjar jag bli pirrig i magen och verkligen börja förstå att det är... Att vi kommer få en liten tjej snart. Det känns helt otroligt faktiskt. Och det är med handen på hjärtat, så Gillis börjar på dagis på onsdag. Det känns så här. Och anledningen till det är egentligen att det är väldigt lång tid att vara hemma från början på maj till slutet av januari. Ni som är hemma ett år eller längre själva, jag min hatt är av. Jag har ingenting att sätta emot. Det här är ju ditt klipp, men jag tänkte inställa en fråga. Jaha. Mm. Förra gången med Gillis så gick du upp 5 kilo. Nej, men va? För att du köpte hem alla mina cravings, och så åt jag aldrig dem. Ja. Vad ligger du på den här graviditeten? Det är konstant, ska jag säga. Dina inköp är konstant. Det är samma skit. Men det var du som köpte Toblerone-glass häromdagen. Ja, det var jag, men jag ville inte ha. Jag ville ha Daimglass. Ja. Så fick jag den smakade barr typ. Mm. Så den får ni göra om, vilka ni nu är. Mm. Nej, men jag vet inte. Jag... Men ligger du bättre till den här gången? Jag tror jag har kvar de jävla skitkilorna jag gick upp med dig. Och jag tror att jag har
något eller några plus. Nej, det är världens finaste. Ja, men det är så. Men det är ändå intressant. För jag är övertygad om att män får någon dos av hormoner också. När man är medgravida. För att vara PK eller vad man ska kalla det. Jag har aldrig varit så här stark i hela mitt liv. Jag är som en jäkla tjur alltså. Mm. Jag kan lyfta och bära hur tunga saker som helst. Och det måste vara att jag har någon testosteronökning eller någonting. Ja. Vad tycker du? Ser de större ut? Du ser ju väldigt manlig. Väldigt biffig. Inte så tjock. Nej, det är väldigt fint. Att jag är lite tjock. Nej, men så är det. 30 snart. Ja. Och nästa gång får någon annan spela in ett klipp, jag bara bryter. Ja, det är korrekt. Men det känns, sammantaget känns det känns bra. Och nu längtar vi väldigt mycket efter...